Då har vi Nadja som har löst en andragradsekvation som ser ut på det här sättet. Och lösningarna ser ut så här. ett exempel på hur ekvationen kan se ut. Ja, Okej, okay. vi börjar med ett x i kvadrat här. Sådär. Sen så ser jag att här står det en trea. och Trean här det är ju halva p men med ombytt tecken. Så P måste vara minus 6 för hälften av minus 6 är minus 3 och så byter vi tecken. Då blir det plus 3 och då stämmer det där. Så där. då har vi kommit en ganska bra bit på vägen. Sen så är det så här att här inne i. Eh, inne under rotentecknet när jag skulle lösa den här. Om vi tänker oss att mitt P nu är 6 så ska jag kunna bestämma mitt q. Så om vi tar och tittar på vad vi får för någonting. Vi får x är lika med hälften av minus 3 med ombytt tecken. Det är 3 plus minus kvadratroten nu. Och så sen så får vi 3 i kvadrat som är 9 här. Och så sen så ska vi göra någonting med nian så att resultatet blir 4. Så vi måste alltså dra bort 5 här inne under kvadratroten tecknet. För att få till den där fyran. Den här minus femman då, det måste komma från mitt q. Och Hur översätter jag q in i parentesen? Jo, jag byter tecken på q när jag kommer in här. Så Här har jag q och här inne får jag minus q. Och här står det nu minus fem. Det betyder att q måste vara plus fem. Så skriver jag plus fem här, lika med noll. Så där kan ekvationen se ut.